Jag bara blev påmind, i morse så satt jag och Alf åt frukost med min mamma. Och hon bara påminde om en sak som hände innan jag föddes. Som är anledningen till varför jag är kvar här idag. Jag är från en familj med, jag har 5 äldre syskon. Och vi har inte haft det så bra ekonomiskt ställt någonsin. Så när min mamma blev gravid med mig så var det katastrof. Hur ska de lösa det här? Och min mamma berättar, hon berättade det här för mig först för 2-3 år sedan. Eller 5 år sedan kanske. Men hon påminner om det i morse. Att hon visste inte vad hon skulle göra. Och hon hade gett sitt liv till Jesus. Och hon visste vad som var rätt och fel. Men hon hade inte råd att ha ett barn till. Så hon hade bokat en tid på en abortklinik. Utan att säga till någon. Hon hade pratat med min pappa om det. Men han är inte troende. Så att han kände så här, ja, du får bestämma själv. Och mamma, hon visste att det var fel. Men hon hade inte råd och det fanns ingen annan utväg. Hon sa att hon såg att det var nattsvart. Det fanns liksom ingenting hon kunde göra. Och så hade hon bokat en tid och så skulle hon träffa en väninna till henne. Och så hade hon bara liksom, du vet sådär, när hjärtat, man har någonting. Man vet att man måste göra det men man känner att det är fel och så måste man bara dela med någon. Så delade hon med den här kvinnan och så sa hon, jag är gravid och jag har inte råd. Jag har bokat en tid. Och så sa kvinnan till henne, du vet inte vad detta livet kommer göra för Gud. Har du rätt att ta det från Gud? Och så var det bara som att Gud bara tog bort all tvivel de här tvivlet av att vad som är rätt och fel och vad hon ska göra. Hon bara visste, hon kan ju inte åka och göra abort. Och så tänker jag på men vi gör mycket sådana planer i våra liv liksom. Att vi ser bara nattsvart. Vi vet vad som är rätt enligt Guds ord och ändå väljer vi att göra utifrån omständigheter. Men Gud har en större plan liksom. Och det får ju mig att känna mig så viktig för Gud. Att han liksom, det var så viktigt för honom att ha kvar mig. Liksom. Och så är det ju inte bara för mig, det är ju så för alla. Men jag blev påminn om det i morse och jag bara kände att jag vill dela den glädjen med alla oss. Att Gud vill oss alla, var och en här inne. Liksom. Det vill jag dela med.